Hej allihopa, välkomna till en ny video från Gör dig själv instruktioner. I dagens video så ska vi sticka och vi ska sticka en tubhalsduk. Och mönstret vi kommer få är det här fina mönstret som även kallas pärlmönster. Och det är inget svårt alls, så om det är så att ni är helt nya på stickning så kan ni fortsätta kolla, för det här klarar även ni av. Och det ni behöver, som är lite speciellt, är att ni behöver en hjälpsticka eftersom vi ska göra en tubhalsduk. Och min är 120 cm lång, är alltså den här nylonlinan som är emellan stickorna. Okej, så här har vi garnet som vi ska använda. Det här garnet har ni sett här tidigare på kanalen om det är så att ni prenumererar. Det finns i olika varianter. Och just det här är tjockt och sen har du de här små slumpmässiga bitarna med liksom små svarta flingor i, eller man ska säga bruna flingor. Just det här heter Vanilla Bean och det är multifärgat i väldigt pastelliga eller svaga färger. Här har vi stickorna som jag ska använda mig av, de är 8 mm och här kan ni titta lite närmare på detaljerna angående garnet. Så 77% akryl, 20% ull och resten är då andra fibrer, och det är ju de här små bitarna i. Okej, då ska vi sätta igång, så vi börjar med att leta rätt på mitten i nystanet. Här ser ni också de olika färgerna. Det är väl grått till största delen. Sen har vi lite svagt rosa eller lavendel, syrenlila. Och sen är det en smutsgul färg. Och sen är det någon form av naturvitt. Så det är väldigt, väldigt ljusa färger. Passar bra till vintern. Och väldigt tjockt är det här garnet. All right, vi ska ju börja med att lägga upp maskor såklart. Och 120 cm är ju den här hjälpstickan, så det kommer även bli längden på våran halsduk. Och som sagt så kommer det ju att bli en tubhalsduk. Den här kommer ju bli lång då, så den kan man ju ha två varv runt halsen. Och ni måste tyvärr räkna maskorna som ni lägger upp. Trots att inte själva antalet spelar någon roll, utan det ska vara 120 cm. Men vi behöver ett jämnt antal och det är viktigt för mönstret sen. Så det kan vi tyvärr inte slarva med. Okej, nu har jag lagt upp så att det är fullt här och jag har fått 136 stycken maskor, så jag vet att det är ett jämnt antal. Så då kan vi sätta igång här med att sluta det här till en ring så att säga, som vi ska göra en tubhalsduk, och även påbörja mönstret. Så nu har vi ju två tåtar här och det är den gråa som vi ska arbeta med. Det vi kommer göra nu är att vi kommer att göra rätmaska, avvigmaska efter varandra. Och det kommer vi göra hela raden ut. Så vi börjar med rätmaskan följt av avvigmaskan. Så där, jag är klar med första raden, och eftersom jag hade gjort ett jämnt antal maskor på första raden så är ju den sista här en avvigmaska. Så det vi ska göra nu när vi påbörjar rad nummer två, det är att vi ska göra tvärtom från vad vi gjorde i första raden, och det är det som kommer bilda det här mönstret.
Så rakt ovanför där vi hade en rätmaska i tidigare rad, där ska vi nu göra en avvigmaska och tvärtom. Så vi får alltså börja den här raden med avvigmaska. Och det här kommer vi sen att, det blir ju en förändring här i mönstret, så vi kommer att se vad som är början. I vanliga fall så sätter vi ju en markör där för att vi ska veta att vi har kommit ett helt varv så att säga. Men jag tycker personligen inte att det behövs den här gången. Dels så ser vi ju förändringen och så har vi ju även den här tåten som hänger där. Så vi ser ju liksom när vi har kommit till början så att säga. Så som sagt, vi fortsätter alltså med att göra tvärtom från vad vi gjorde i raden innan. Och det som bildar mönstret då är ju just det här, att ovanför förra radens rätmaska kommer nu en avvigmaska, och det är det som bildar det här mönstret som vi sen får. Så som ni redan, som jag redan sa i början, så är ju det här, även om det ser ut som ett, kanske ser ut som ett avancerat mönster, men det är det ju inte. Så det här lämpar sig även för nybörjare. Okej, jag har ju bara kommit några få rader här. Vi har ju jättemycket kvar av nystanet. Men vi kan redan nu börja se det här mönstret klart och tydligt. Och även på andra sidan så ser du ju, ja, det blir ju likadant på andra sidan fast tvärtom så att säga. Så den här halsduken kommer vara fin både från insidan och utsidan. All right, nu har jag kommit en ordentlig bit här och jag vill visa hur det ser ut nu. Som ni ser här så är den första, det är ganska mycket grått här innan vi kommer till de här andra färgerna. Så ni ser här att det är en svag blek rosa eller syrenlila, sen är det en ljus eller smutsgul. Sen har vi en naturvit och sen blir det grått igen så småningom. Och jag har en liten snutt garn av garn kvar här, men jag tror inte att det kommer räcka till så mycket till, så jag har bestämt mig för att avsluta här. Så ni kan ju såklart fortsätta den här eftersom mönstret bara fortsätter så här, om det är så att ni har, ni kan ju göra ett till nystan om det är så att ni vill ha den vansinnigt stor. Men jag kommer alltså avsluta här, och det gör vi ju såklart med att kasta av de här maskorna. Här ser ni mönstret som bildas när jag gör det här också. Det blir nästan som ett V-mönster om man tittar uppifrån i alla fall. Och det här gör även att den här sista raden blir lite tajtare. På samma sätt som ifall vi skulle virka så skulle vi ju avsluta med smygmaskor. Och det här ser ungefär, eller det ser exakt faktiskt likadant ut. Sådär, det var sista maskan, så då kan vi klippa av resten av garnet och sen kan vi dra igenom återstoden här. Sen tar vi fram våran nål som vi har till just det här ändamålet, och sen syr vi in den här garnstumpen så att den blir osynlig.
Vi drar en sväng åt andra hållet så att den ligger åt samma håll som maskorna här i våran översta rad. Och vips så är det helt osynligt. Glöm inte att göra samma sak i början där vi även har en garnetåt som hänger löst. Så när ni har gjort det, alltså dolt de här två stumparna, så är ni alltså klara. Så här ser alltså det färdiga resultatet ut. Ett jättefint mönster och superenkelt att göra. Så det var allting för den här gången. Ge mig gärna en tummen upp om ni gillade den här videon. Glöm inte att skriva vad ni tycker i kommentarerna och glöm inte att prenumerera på vår kanal. Vi ses igen i nästa video. Tack för idag!